Jag har stannat där nu, älskling. Varför då? Jag ska köra med det snart. Nu var det röd signal, lägger man. Ja. Ser du att det lyser rött där? Ja. Ja, då får, måste tåget stanna. Och sen, när det är grönt, då får man det. Det är sånt här signalfel, ja, kan man säga. Då lyser det jätterött jättelänge, så får alla tåg stanna. Och så får alla vänta på att tågen ska köra vidare. Och det kallas signalfel. Kan vi se om signalfelet går att rätta till den nu då? Tända den gröna lampan istället. Ja. Grön, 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 grön! Grön, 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 signalfel grön, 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 oj! Nu blir det sån där elfel också. Kanske någon som körde sönder en sån här elledning. Rev ner en elledning. Kontaktledning, tror du det? Ja. Nej, nu kom det tillbaka. Nu kom strömmen tillbaka. Vilken tur. Grön, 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 grön. Ja! Jag visste att det skulle komma nu. Så blir det. Nej, nu är det signalstopp igen. Hur länge kan man signalstopp? Nej, men det kanske var ett sånt där signalfel. Nej, men nu har det blivit något knasigt. Nu. Verkligen. Nu har det blivit en urspårning också. Det var inte bra, va? Hur ska man göra nu då? Ska vi bärga tåget nu då? Nu får alla vänta jättelänge på att det kommer bli stopp på hela banan här. Ja. Det är flera dagar säkert. När tåget har spårat ur så där tokigt. Eller hur? När det grönt så att man kan åka. Vi måste ju laga tåget först, älskling. Det här kan ju inte vara. Nej. Nej.